Hej, nu ska jag visa hur jag gör guacamole och jag har ett trick för att få en väldigt mjuk och fin guacamole även fast man inte har perfekt mogna avokado. Jag använder en potatispress och för att det ska gå att pressa avokado så börjar jag med att klämma ihop dem. Sen har jag i vitlöken. Ett kryddmått salt. En nypa chiliflakes. Blanda. Och voilà! En härlig krämig guacamole! Mums, mums.